Mognadsdialogen är ett bra och enkelt verktyg som, som man kan använda för att få en, en bra överblick över var man ligger till i, i olika centrala delar i, i sitt informationssäkerhetsarbete. Det stora värdet här med Mognadsdialogen det är att få en samsyn på lärosättet eller på myndigheten som Karlstads är. Att representanter för IT-avdelningen, universitetsledningen, säkerhetsfunktionen, dataskyddet och jag som jobbar med informationssäkerhet att sitta där tillsammans och resonera kring fastställda kriterier. Att få en samsyn på vad har vi för fördelar, vad våra brister är, vad behöver vi jobba vidare med? Så Vi har ju tagit fram en åtgärdslista efter den här Mognadsdialogen. Vad behöver vi jobba vidare med för att kunna lyfta oss i Mognadsdialogen, att bli bättre på informationssäkerhet? Välkomna till en kort presentation av Mognadsdialogen. Om du efter att veta lite mer om Mognadsdialogen och kanske funderar på att använda det här verktyget, då har du kommit helt rätt. Och om du just nu har fått en inbjudan till att delta i en workshop med Mognadsdialogen och vill förbereda dig inför den här workshopen och veta lite mer innan då har du också kommit helt rätt. Vi ska berätta vad Mognadsdialogen är för någonting, hur man kan använda det i sin organisation och vilken nytta man kan ha av den. Mognadsdialogen är ett pedagogiskt verktyg för att få samsyn om nuläget i informationssäkerhetsarbetet i sin organisation, hur vi ligger till i dagsläget och vad vi behöver göra för att förbättra arbetet framgent. Och vilka är vi då? Jag är Daniel Emilsson. Och, och jag är Marianne Rildebjörkman. Du kommer att få träffa dessutom tre ytterligare organisationer i den här lilla korta filmen. Och Du ska då få träffa Region Östergötland och Region Gävleborg och även universitetet i Karlstad. Vad ska man då göra Mognadsdialogen, och var har den störst nytta? Så, och jag tycker att det är ett enkelt och bra, inte så resurskrävande verktyg för att ändå få en övergripande koll på sitt informationssäkerhetsarbete och jag ser det som en stor del i om liksom man ska ha ett systematiskt arbetssätt för informationssäkerhet, att man verkligen har den här analysdelen och, och, och ser där Vart står vi? Vart ska vi? Och hur långt har vi kommit? Värdet att vi får en samsyn, det är ju att vi kan göra gemensamma prioriteringar. Vi kan jobba med synergier mellan olika verksamheter och kanske dra i samma trådar eh, på olika håll samtidigt. Som alltså, man hör nu av de här tre vittnena så handlar det väldigt mycket om att få samsyn, att ha en dialog som gör att man får prata om sin verksamhet och hur vi arbetar. Och att det är det som är, som är den stora nyttan och att man också då får jämföra sig med hur jobbar framgångsrika organisationer Och Det är ju faktiskt först som man förstår vilken resa som man behöver göra för att bli duktigare också. Sen är det, väl så här att det är viktigt att tänka på att det här inte är en enkät. Utan det här innehåller då fördefinierade nivåer av hur mogen man är. Det är fyra stycken som vi ska titta på, vilket man ju anar här också. att det är fyra nivåer. Så Dialogen bygger ju på att man resonerar ihop sig om vilken nivå man känner mest igen sig i. Så hur kan man då lägga upp en mognadsdialog i sin organisation? Och vilka typer av typer roller borde man bjuda in? När vi gjorde Mognadsdialogen i Östergötland valde jag ut representanter från informationssäkerhetsenheten att delta. Och där har vi ju då representanter från både informationssäkerhet, it-säkerhet och dataskydd. Och vi hade också med oss vår verksamhetschef när vi gjorde Mognadsdialogen för att få in chefsperspektivet också. Jag tror månadsdialogen passar jättebra även för deltagare som inte är så insatta i informationssäkerhetsarbetet. Och Jag tror även att det passar bra för, för chefer och ledningsgrupper utifrån att verktyget är enkelt att använda. Och Bland det viktigaste som jag tycker är just att skapa dialogen. Det blir bra, bra dialoger, det blir ett sätt att få kunskap kring just de här grundbultarna i informationssäkerhetsarbetet utifrån att man också då går igenom vad de innebär eh, innan man, man går in på hur man har det i sin organisation. Genom att vi, att vi skapar en samsyn kring vart vi befinner oss så blir det ju också enklare att sätta mål för förbättringar i informationssäkerhetsarbetet när vi känner att vi utgår från samma nuläge och att vi har samma bild av nuläget. Då blir det också lättare att se vart vi vill ta oss framåt och fortsätta jobba med förbättringar. Om vi då går lite djupare in på mognadsdialogen, var kommer den ursprungligen ifrån? Det är en utmärkelsemodell som är i det här arbetet nu kraftigt förenklad. Så att Vi har delat in det i fyra nivåer av mognad för att göra det riktigt enkelt och tydligt. Men man kan säga att den minst mogna nivå, nivån, nivå 1, är har man ett mer reaktivt arbetssätt, man är lite mer som en brandkårsutryckning. Man springer på allt och försöker rädda till allt som hamnar på tok. Medan är man mer mogen, så har man ju ett mer systematiskt arbetssätt. att jobba med. Man har bestämt hur man ska jobba och jobbar lite grann med förbättringar. Har man kommit till nivå 3, ja då är man ju rätt duktig och har ett förbättringsdriv i organisationen. Jobba med ständiga förbättringar. För att inte tala om nivå 4, där man verkligen är proaktiv. Man vet hela tiden vad som skapar bästa resultat. Och vi kanske också ska säga att i den här nivån hamnar ganska få organisationer. Det är de riktigt framgångsrikaste. Så man får kämpa om man ska komma hit. Mm. Så Vad är det då för områden man utvärderar inom informationssäkerhet? Ja, eh, Man utvärderar inom sex stycken olika områden, eller perspektiv som vi kallar det. Så de sex perspektiven är utvalda utifrån att de är centrala eller viktiga inom informationssäkerhetsarbetet. Varför har vi valt just de här perspektiven och inte några andra? Ja, vi har valt de här utifrån att de är centrala inom informationssäkerhet. Så Här ser man ju då hur mogen man är inom respektive område. Nivå 1, 2, 3 och 4. Och det, finns då inte någon, det ger ingen totalsumma över alltihopa, utan man får enbart resultat inom respektive perspektiv. Mm. Och Nu ska vi se ett exempel på hur det kan se ut i en organisation. Här. Ja men precis, Den här organisationen är inte så duktiga på riskhantering, nivå 1 men desto duktigare på informationsklassning och rätt mogen på incidenthantering och likaså kompetens och uppföljning. Men upphandling... ja det här har de ju en del förbättringsområden, eller hur? Mm. Ja, Man ser att det skiljer sig, här, men hur Hur bestämmer man det? Hur kommer man överens i sin organisation om vilka nivåer man är på? Ja, det är det som är det stora värdet av att man diskuterar och resonerar. fram och tillbaka. Men man kan ju ha lite olika bilder över var, vad man tycker. Eh, och Det är det här man behöver liksom resonera ihop sig. Men det kan ju också vara så att man ser på, sin, på ett område utifrån att man är en specialist på någonting också. Så att man... Det man är intresserad av vill man ju gärna att man ska bli bättre på. Så Det gäller ju som att, att lyssna på varandra och ta in att tänka att det här kanske är en specialist som har ett fokusområde. Eller är man en vd eller en gd då kanske man mera har ett övergripande perspektiv jämfört med någon som är specialist. Så att man kan ha lite olika fokus i dialogen. Det är det som blir så spännande. Nu har vi pratat om perspektiven som ingår i här, men Hur kommer man fram till hur bra eller hur mogen man är i de olika perspektiven? Så har vi ju här lite tydligare. Alltså, vad har vi för arbetssätt, valda? Etablerade medvetet valda arbetssätt. Och då kan vi tänka vad har vi för arbetssätt när det gäller riskanalys? När vi gör riskanalyser? Har vi bestämt hur vi ska jobba? Har vi fattat ett beslut om en rutin? Har vi skrivit ner den? Är den känd bland alla, så att vi verkligen är medvetet valt. Och Sen måste man ju fundera över använder vi det här arbetssättet. Gör vi som vi säger? Alltså Används arbetssättet i den omfattning som det är tänkt? Och så vill vi ju veta om resultatet av den här rutinen med riskanalysen eh, ger det effekt vi verkligen vill, eh, så att vi fångar upp de risker som, som organisationen har, så att det, arbetssättet är bra för det. Och sen kanske vi utvärderar den här rutinen en gång per år eller oftare där vi följer upp och säger du behöver förbättra rutinen så att man har ett arbetssätt för att följa upp och förbättra också. Så att det inte bara blir ad hoc. Så Det här är det man behöver prata om i Mognadsdialogen. Ja, vi kan gå tillbaka till vår exempelorganisation som ju var väldigt duktig på informationsklassning. Du funderar på vad informationsklassning betyder informationsklassning? Bara att man klassar information? Ja. Det, det finns ju faktiskt en risk att man bara tror att det bara handlar om att klassa information. Men det som ingår i hela det här området är ju lite mer än det. Och vi har gjort här då ett exempel över olika delprocesser som kan tänkas ingå. Allt från att identifiera informationstillgångarna och här då värdera och klassa dem. Men sen handlar det också om att ge rätt skydd, att följa upp att det är rätt skydd och kanske göra en omklassning. Så att det gäller att tänka på alla de arbetssätten inom hela det här området. Så det blir ju ganska många delar. Så om vi istället tittar på det här fördefinierade eh, dokumentet som man har till stöd för att se var befinner vi oss och hur mogna är vi så handlar det här om informationsklassning och de olika nivåerna på den här ledden. Här ser vi arbetssätt, tillämpas, resultat, följa upp, lära och förbättra. Och om vi går på nivå 3 för det här exemplet med informationsklassning så ser vi rent allmänt att de tycker att informationen är väldigt värdefull. Och de har flera medvetet valda arbetssätt och naturligtvis använder de ju klassningsmodellen i de flesta relevanta processerna. Och de har också tydliga mål för det och ser att det börjar få bra resultat. Och de har också arbetssätt för att följa upp och förbättra informationsklassningsarbetsätten. Så vi ser att de har kommit väldigt långt. Jag tycker det var väldigt bra att genomföra Mognadsdialogen. Det är genom att få en samsyn för universitetet var vi ligger och inte bara för jag som jobbar med informationssäkerhet eller så många andra undersökningar Jag tittar väldigt mycket på tekniken. Utan här tittar man även på mjukare områden som säkerhetskultur och liknande och genom att man inte har så mycket avancerade specialistfrågor utan det är mer diskussionsfrågor runt områden där många kan säga någonting om så kan man även ta med andra representanter än informationssäkerhetsspecialister. Det gör ju att du får en bra samsyn på lärosätet, myndigheten, regionen, kommunen eller var du nu jobbar. Var ligger man i de här områdena? Vad behöver man göra för att förbättra sitt informationssäkerhetsarbete? Vi använder oss både av Infosäkkollen och Mognadsdialogen i vår uppföljning. Jag tycker att de är lika... Det är bra verktyg båda två, men de har olika syften. Infosäkkollen behöver hand lite mer specialistkunskap för att besvara. Det är kanske inte är lika lätt att göra på den nivån vi gjorde med många representanter. Den är också mer i detalj och kanske så här faktiskt. om ja, men så här mycket har vi gjort. Den är väldigt kvantitativ, medan mognadsdialogen blir ju mer kvalitativ men också lämpar sig att göra i bredare, skapa förståelse skapa medvetenhet och skapa samsyn och även att kommunicera med ledningen som ett väldigt bra instrument. För att, ja. så att de är olika verktyg med olika syften och vi använder dem i kombination för att få ut liksom båda. Så om vi går tillbaka till den här tomma matrisen, så är det ju här jobbet att se hur, hur mogen är vi är inom alla de här områdena och färglägga själv så att man får klart för sig sina förbättringsområden och också förbättringsområden utifrån de risker man har i sin egen organisation. Så med den här filmen så hoppas vi att du har blivit inspirerad av att använda och Är du nu inbjuden till en workshop så hoppas jag att du känner dig mer förberedd inför den workshopen. Var finns det mer information om man vill veta mer? Det är bara att gå in på msb.se för mer information eller kolla så ligger länkat här nere i beskrivningen. Lycka till!